Polisens insatsstyrka har samlats utanför en lägenhet på Närkesgatan i Malmö. Inne i fastigheten slår man till och fritar en man som hållits fången i en lägenhet. Tillslaget är filmas av en granne från en balkong. Här förs en av de gripna ut av polisen och visiteras. Vittnen på plats berättar om flera kraftiga smällar som fick byggnaden att skaka i samband med fritagningen. Totalt griper polisen fyra personer misstänkta för människorov. Två män grips på platsen och ytterligare en man och en kvinna grips på andra platser i Malmö. Det var efter ett tips som polisen kunde befria en kidnappad man som hittades bunden i lägenheten. Den kidnappade mannen förs haltande ut av polisen och förs i ambulans till sjukhus. Polisen vill i nuläget inte lämna ut fler uppgifter om fallet.